Det bästa med 306 tror jag ändå är läget. Det ligger mitt i stan, nära kommunikationer, nära vatten och nära stadens puls. Oj, det känns väl tryggt att få en nyproducerad lägenhet på det sättet. Att man har någon som tar hand om en och liksom man vet att allting fungerar och man vet att det kommer att fungera lång tid framöver. Man känner att man bidrar till miljön på ett positivt sätt. Det är väl det största tycker jag med en svårmärkt byggnad. Jag skulle säga läget, att få vara så nära centrum och ha nära till allt. Nej, men allting är nyproducerat, det borde ju få en hög kvalitet. Det är alltid skönt att flytta in något som är helt nytt som man själv är först med att kunna använda. Yeah, I think 306 is really a good project because so close to the central station center and also really near the water just beside. Fördelen för mig personligen att köpa nyproducerat, det är att slippa budgivningar. Det är att försäljningspriset redan har satt sedan tidigare. Jag tänker väl mest på att det kan kännas fräschare på något sätt att man är först liksom. Att ingen annan har varit där innan, att det verkligen blir ens egna från sekund ett. Att det då är svanmärkt, det är bara en bonus liksom. Det känns mycket bättre för samvetet. I och med att jag är en väldigt miljömedveten person så känns det väldigt skönt för mig att just veta att Kaj 306 är svanmärkt. Oj, det visste inte ens att den var. Nej, men det är ju toppen att Kaj 306 är svanmärkt. På så sätt så kan vi gemensamt ta ansvar för vår närmiljö och för våra framtida generationer.